vi här och protesterar mot tunnelbygget Västlänken. Och vi tänker stoppa det. Vi tänker inte bygga någon tunnel här i Göteborg. Vi har inte råd med det. Vi behöver helt andra satsningar. Vi behöver nya bostäder till exempel. Vi behöver tak över huvudet för hemlösa. Vi behöver mindre skolklasser. Jag kommer just från min skolklass. Det var 32 elever i en enda liten sal. Det var inte roligt, kära vänner. Stoppa dessa stora klasser. Stoppa den orättvisa trängselskatten. Den gör inte den nyttan den var avsedd att göra. Den skapar inte bättre miljö. Den är till för att finansiera Västlänken. Det är det våra politiker har tänkt använda dessa pengar till. Och Västlänken är en miljökatastrof. Och vi hoppas sannoliken inte att vi får uppleva denna miljökatastrof i Göteborg. Det är inga göteborgare som blir bekänt av denna Västlänk. Så, kära medborgare, kom och protestera mot detta tunnelbygget.